Jag kan inte svara eller shotta. Jävla demon. Idag ska vi bli fulla, tänkte jag sen. Amanda sa bli dyngrak. Det blir kul. Vi har två till Amanda, en absolut vodka. Vi är taggad. Ja, jag ska ha med hela den här rackaren i systemet. Och sen har vi en prosecco. Oj, det här måste vi visa för det här är dammig och grejer. Ja, den är dammig för den har bara legat i vår lägenhet. Inte clean girl. Sen har jag senap, tog jag fram soja och det här är så här tajin. Hot sås som jag kommer få shotta. Ja, det är fan orättvist att hon ska få shotta prosecco och jag har det här. Men därför jag tog fram vodkan och bara, ja, det får bli några sådana också. Här har vi våra fina shotglas. Och era frågor som jag ställs får ni se vad ni hittar på. Ja, jag har inte ens kollat på dem än, så det blir jättekul. Jag är luren. Jag ska försöka svara på allt. Jag vill inte ens ha mig kläda shot. Idag blir det alkohol för mig och straff för Bella. Du vill straff på mig också, eller är det bara vi? Vi kan köra på dig också. Men ingen alkohol för Bella, det blir inget. Nej. Nej. Det är faktiskt perfekt för mig, för jag ska ut och festa typ sen. Exakt, så det här blir före. Så nu ska jag se frågan då. Jag är fan lite nervös alltså. Jag med. Jag ställer dem på min Instagram. Ja. Lägg av. Vi öppnar den här då. Jätteäckliga flarra. Varsågod. Det här kan gå, alltså det här är livsfarligt om Amanda ska poppa den här. Alltså jag har aldrig poppat. Jag har aldrig poppat en flaska någonsin. Oj, den kommer åka ut av sig själv. Kolla, ser du? Nej. Åh jävlar! Det är för att den är så jävla gammal och äcklig. Fuck! Oj! Fan vad sjukt att den åkte upp av sig själv. Det har jag aldrig sett förut. Tänk vad det bubblar. Just det. Usch, vad äckligt. Vill du? Nej. Hur många procent har den här? 11 tror jag. Hur många är det i den här? 4 eller 6. Vi har någon soja som vi ska blanda ner här. Mm, vad gott. Det är fan vad orättvist. Fan, det påminner mig. Eww! Jag kommer spy. Vad påminner de? När vi gjorde den här typ 2017 gjorde de så här. Svar eller 28. Ja, men då gjorde ju på de här konstiga drinkarna. Jag kommer inte kunna svälja det här. Nej, jag vet. Det är ett problem. Nej, vänta, du tar på tok för mycket. Du kommer inte klara det där. Nej, jag kommer inte kunna svälja det. Du har tagit någonting du absolut inte kommer att stoppa i munnen, Bella. Tänkte du nu? Jag vet inte. Jag blir så nervös för din skull. Det är som maskar här inne. Ser ni? Usch. Det ligger liksom en äcklig senapskorv. Det är som en snorkråka. Fan, det är bara att hämta hinken. Du får hämta hinken. Vad är hinken? Har du hink? Vad där, jag har en hink eller? Nej, men jag har en sån här baken. Mumintrollen. Hon spyr på Finland. Tack. Hatar du oss? Vad är det dyraste ni har köpt och vad kostade det? Om man räknar bort lägenhet då, ja, eller? Vad är det dyraste, Bella? Det måste vara klädesplagg. Du gillar ju att köpa dyra grejer. Ja, ja, jag tycker det är nice. Om jag får gissa, jag tror att det är typ din Moncler-jacka. Jag tror också det. Den svarta, skiniga liksom. Ja. Det måste nog vara det. Och så är det typ 10, va? Jo, typ 12 kanske. Oj. Men jag sparade för mina egna pengar. Jag har ju användning av den. Alltså den är jättefin. Det passar ju den. Så att det... Jag slapp den här äckliga för den här gången. Fan, vad skönt. Ja, men natur. Ja. Har du planerat något dyrt köp? Alltså så här kommande? Kanske. En väska kanske. Förlåt. Alltså när Bella är sneaky då vet man att man får fan akta sig. Ja. Ja. Mitt dyraste köp är nog tyvärr ett par Valentina skor. Jaha. Köpte du dem nyligen? Nej, 2018 typ, 2019. Va? Ja, jag köpte på Valentina. Jag har aldrig sett det annars. Nej, jag vet inte hur jag tänkte. Det var en dålig period. Jag köpte de fulaste Valentina klackskorna, tror du. Jag vet inte vad de kostar. Jag tror de kostar typ 9000. Åh jäklar, det är dyrt. Ja, jag har typ aldrig använt dem. Och de är jättefulla. Det är de här typ såhär spikes på sig. Ja, men det fattar jag. Alltså, hur tänkte jag? Alltså, den här luktar ruttet rövhål. Alltså, luktar på den. Jag bara känner det i näsan. Ja, vi måste egentligen ha någon regel. För att, alltså, du behöver ta den här ensam, tänker jag. Så jag vet inte riktigt hur jag har tänkt här. Inte jag heller. Nej. För och efternamn på personen ni tappar oskulden med. Det kan man inte säga. Exakt. Man kan inte outa någon så. Exakt. Eww! Jag vill inte ha den där äckliga. Alltså jag kommer spy och jag skojar inte. Jag backar. Jag backar redan nu. Jag bara hjälp. Alltså jag kan egentligen så säga. Alltså så, det är inte värsta grejen. Man vill inte outa den människan. Men jag vill inte ge den människan uppmärksamhet heller. Det är därför. Skål. Oj, det var typ två klunkar sen då. Ja, men vad roligt att du knappt gjorde någon mindre. Om jag försöker svälja här, då spyr jag rakt ut. Det är roligt att Bella och jag gjorde en mukbang på Bellas kanal. Ja, men typ så här mycket mat. Så liksom väntar där inne på liksom bara ner komma i dit. Den här. Bella, Bella, Bella!
Jag får skämma inte. Vad smakade det? Ew! Vad smakade det, beskriv? Jättestarkt kräks med soja. Ew! Kunde inte svälja i alla fall. Prova nästa på du ser. Åh, fy fan äckligt. Fan vad äckligt det var. Jo, jag vill inte kolla in i den här läskiga grejen där. Alltså det bränner igenom munnen och så känner man såhär surt av någon jävla senapsoja. Eww! Kolla ändå liksom senap original. Ja, men jag tänkte att oj vad bra, vad äckligt. Men nu ångrar jag mig. Ja, jag förstår det. Eww. Du må illa av att kolla den eller? Ja. Jag vill inte ens kolla den. Mitt straff är att jag ska svälja det här. Det är en massa frågor som du inte typ kan svara på. Berätta om hur du förlorade din oskuld i detalj. Men det kommer jag typ inte ens ihåg. Nej, det är det som är grejen. Alltså vi var ju typ 14. Ja. Det har gått 10 år för mig. Mm. Och hur många år har det gått för dig liksom? 6. Ja. Man förtränger ju sånt. Ja, jo tack. Det gör man. Men ska vi försöka då? Eller ska du shotta? Nej men usch! Jag vill inte berätta! Tänkte jag inte på att berätta det? Jag vet inte vad jag har med. Jag vill inte ha den där äckliga. Jag får slida han in där. Nej, men... jag skojar, jag skojar. Men nu får du smaka den här. Så ser det ut. Alltså om du sväljer det här då kan jag säga att du har pannben, kvinna. Så den här senapsgrejen här, det ser ut som en liten mask. Jag vet. Vidrig. Vill du svara eller? Nej. Nej, jag vill ta upp den där om vi ska göra det samtidigt. Jag har någon annan eller? Kolla. Nu kör vi. Ja, hur mycket ska du ta i munnen? Ja, inte alls mycket. Hur mycket tog du i munnen första gången? Eww! Blöd. Skål. Det som var äckligt, det var den här senapskorven. Jag fick den liksom i munnen som en sån här korv. Och tänkte på en mask. Usch. Eftersmak, smakar lite kött. Men usch! Det var faktiskt riktigt vidrigt. Mm. Skitäckligt är det. Det går inte att svälja. Alltså det går inte. Vad var det första ni tänkte om era partners första gången ni såg dem? Det där kommer så jävla ytligt men snygg. Alltså det är väl det man tänker. Mm. Det är som om man tänker bara, oj vilken snäll kille. Nej. Nej, eller? Nej. Nej, jag tänkte bara, åh han var snygg. Ja. Satan vad snyggt. Var det liksom på fest eller? Mm. Mm. Mest på tagningen. Ja. Okej. Mm. Vad var den? Var den på? Snackhuset. Just det. Wow. Han var riktigt såhär, Ken. Ja, han var Ken liksom. Mm. Ja, jag fattar. Vad tyckte du om Olle? Det är samma där, alltså. Det är inte att han var snygg. Nej. Va? Fan vad taskigt. Ja, men nej men. Det var så att tog i något år innan vi blev tillsammans. Alltså från första gången vi träffade. Ja, just det. Mm. Så att första gången såg jag så jag tänkte liksom inte, åh vad snygg, han är min nästa pojkvän. Nej. Utan vi spelade in som fotbollsklubben. Och under åren så hade man spelat in med massa olika killar. Så hade det kommit Språk för alla. Och sen kom det Kevin Walker. Det var massa så olika killar. Så att helt plötsligt bara var Olle där istället liksom. Jag tänkte bara okej, vi spelar in med han. Ja exakt. Men jag kommer ihåg att jag liksom tänkte, ah vad är det för dialekt han har. Du ska ju träffa binnarna ju. Inte ja, i målet. Men jag får poängen då. Binnarna. Jag har aldrig sett den här människan i mitt liv och han har någon dialekt eller så. Men jag tyckte han var liksom kul framför kameran. Det minns jag att jag tyckte. Ja. Så rolig och så. Lite spexig. Han var spexig och jag älskar humor. Alltså jag tar ju liksom humor framför utseende alla dagar i veckan typ. Men ja, tänkte inte så mycket med det. Så gick det ju några gånger. Och sen så här spelade jag in och så var ett år efter. Jag bara, åh men han ser ju fina ögon. Ja exakt, ja. Ja. Mm. Och då fall du pladask va? Ja typ. Men det gick lite så här hackigt så här. Ja, ja exakt. Ja. Exakt. Men det har ju funkat. Vi har varit tillsammans nu 5 år. Ja det är länge. Alltså. Ja, det är inte så att jag tycker Olle är ful. Det har inte med det att göra, utan det var bara att jag tänkte mer på hans personlighet, humor och typ och hur han var. Vad är det? Jaha, men vad sitter du och pekar på? Vill du att vi ska gifta oss eller? Ja, det vill jag. Det blir inget. Det blir massor. Hur gamla var ni när jag fick er första kyss? Oj jävlar, det var svårt. Jag tror jag var jätteliten. Alltså typ 5-4. Ja men 5. Då var det så här, alltså när jag gick där, då var det typ att alla hånglade med alla. Alltså såhär, ja man tog dem bakom ett hörn och så hånglade man. Då var man tillsammans en dag, sen så gick man med nästa bakom hörnet. Alltså så gjorde alla, och det är jättekonstigt. Men valde man ut vem som var nästa dag? Ja, man frågar chans. Man frågar chans först en dag, och sen så gick man bakom ett hörn och hånglade. Och sen gjorde man typ slut. Ja.
Och vi var liksom 10 år typ. Okej. Gulligt. Nej. Jätteskumt. Ja, det var faktiskt lite konstigt alltså. När jag tänker efter, jag hade typ samma, men vi var typ tillsammans i 10 dagar. Ja, det var längre än mina en dagar i alla fall. Ja, det var lite längre. Min första kysselhångel eller vad man säger, det var en kille som jag hade gillat i typ ett halvår. Va? Du var gick i 5:an här? Ja, jag gick i 5:an här. Och jag bara, jävlar snygg han är typ så här. Men så, efter den här skolresan så blev vi typ tillsammans i typ 10 dagar eller vad det var. Ja, exakt. Och det är typ så det är. Och sen så kysstes vi jättepinsamt jättestelt. Det stod 2 stycken människor och kollade på och vi stod mitt emot varandra i typ 30 minuter. Så, ja, man stod där, man vågade inte. Man stod såhär, man bara... Folk stod i en ring runt typ. Ja, precis. Och bara tittade. Man fan bara... Ja. Exakt så det var. Ja, det kommer jag också. Shit, var bara 5 minuter. Fy fan. Man var så nervös, man stod där och bara... Oh. Det var liksom, alltså man hade liksom längtat efter typ kyssarna när man kom på halvår som bara... Jo. Och så äckligt och det var slämmigt och det var mycket liksom. Ja, det var riktigt äckligt. Och man hade liksom den här slämklumpkänslan i munnen jättelänge efter det här och försökte. Ja, riktigt vidrigt. Fy fan. Nej, vilken rysare alltså. Vem var det? Fan. Men jag var så kär när han var liten. Alltså han var så fin och så bara. Ödland. Vad menar du? Nej, det var så fin. Nästa fråga. Vad är body count? Alltså det här är, alltså vad folk är nosy i det. Shit alltså, det är det enda de vill veta. Ja. Alltså jag vill veta hur mycket folk hade kunnat betala för att veta folks bodycam. För att det är nog saftiga summor. Men jag kommer inte svara på den här. Det är bara fram i hinken igen, då kör vi. Bara spy den här jävla äckliga. Men du får ju ta lite längre munnen en gång, jag försöker ju svälja i alla fall. Ja du, det försöker jag med. Men du satt och spydde bredvid mig så det gick ju inte. Vad äckligt det här är. Det luktar mycket alltså. Hela rummet luktar skit liksom. Ja. Rasmus kommer undra vad du gjort. Oh my god, det här är jättemycket ångest. Aj, min hela kropp alltså skriker. Det går inte. Nej. Alltså det här är fucking Thomas. Stackare Bella. Usch. Men du svarar då? Ja, jag får väl svara för jag vill inte dricka den här skiten. Jag vet att jag svarat tidigare videos. Okej, min body count är ju alla de har varit tillsammans med. Vilket är 3. Wow, vilken vad rolig body count typ. Och sen är det liksom 2 stycken som typ inte ska räknas med. Där, nej, de gör ju inte det. De räknas inte. Det är liksom, nej. 3 stycken stabila människor. Nej, vilken hora! Alltså jag är en sån ho alltså. Jävlar. Nej, jag ska bara. Okej, den otrevligaste kändisen jag träffat. Nej men fan, nej. Oh. Fuck off. Nej, det kan jag inte svara på för att då blir jag rädd för den människan om jag någonsin ser den igen. På event? Ja, mm. Det är fler än en kan jag säga. Oj! Ja, det är absolut. Då har du fått nya nu när du har gått på nya event? Nej, men jag har reflekterat över gamla event och bara varför lät jag dem vara så otrevliga? För det? Nej, men om de är otrevliga mot mig då kan jag vara otrevlig tillbaka, men det var jag ju inte. Vilket jag borde varit. Du ångrar dig lite? Japp. Jag kommer inte svara på den här. Aldrig i mitt liv. Kommer du göra det? Faktiskt inte. Den här är jättesvår. Kan du inte ge ett namn? Nej. Men man måste ju veta så att människorna är i den här branschen för att de är speciella. Ja. Så det är väldigt många speciella, unika, många personligheter på en och samma plats. Absolut. Och det hade varit konstigare om det inte hade blivit en krock än tvärtom. Ja, det håller jag med om. Sen fattar jag inte hur jävla svårt ska det vara för folk att vara trevliga. Att vara trevlig. Ja. Hur svårt är det? Jättesvårt. Ja, det är jättesvårt. Det. Kanske haft en dålig dag, Bella. Dålig dag. Nej, för fan. Jag blir arg. Alltså hela min mage bara snurras runt av den här. Okej, Bella. Nu får du bara ta den här äckliga skiten igen. Men jag vill att du ska ta en vodka shot istället. Fy fan. Ja, jag ska nog bryta glas. Helt oöppnad också. Jag kan inte ens lukta på det här, för då kommer jag att spy. Jag har gåshud alltså. Vill du lukta? Nej. Inte jag. Nej, tack. Fan vad äckligt. Hur sjönk Titanic? Det vet inte jag. Med botten upp! Nej, vad nej! Okej, vänta, jag har en annan. Tjofade ryttan, tumma ner. Fan vad jag är galen. Skål! Herregud. Åh, för hon kan ta en vodka shot. Alltså det är helt otroligt. Den där kommer kännas sen. Rysning i hela jävla kroppen. Och varför jävla ramsa? Det är skitbra. Jag tvungen att typ bipa alla ord du sa också. 1-10 vill jag vara. Det är nästan att det var värre än nu. Nej. Fast det hade jag också tyckt tror jag. Det hade, ja, jag hade inte kunnat svälja det heller. Jag har blivit mes. En annan grej kanske om man är i en festmiljö. Ja, exakt. Men sitta hemma och dricka vodka shots. Alltså vem gör det? Ja, du.
Hur många ex har ni? Två. Och ex är de barn man tillsammans med. Det är inget annat. Ja, exakt. Inte hållit på med dem. Nej. Okej. Ja, då har också bara två. Om du hade kommit upp på min lista, hur många har du hållit på med? Du, jag hade inte, jag vet inte. Nej. Så många, känner jag. Lite spontant här, va? Mm, det blir inget mer med det. Nej. Nej. Nästa fråga är, har du någonsin tagit droger? Nej. Nej. Du har ju cirkulerat en liten video. Ja. Ja. Alltså, den där videon är från, när är det? 2020. 2021, någon av dem. Nej, jag hade brunt år 2021. 2020 är den från. Okej. Okay. På ett krök hemma hos min kompis, när vi har klippt upp snuspåsar. Och lagt upp för att vi tyckte vi var jättekoola 16-åringar som skulle låtsas dra k***. Mm. Sen har ju den där videon, alltså man ser i den originala videon att det är en sax som ligger i hörnet. Det har den här expose-sidan klippt bort. Undrar varför. Jag tycker det är så dåligt. Så hela den grejen är bara... Ja, fatta om jag hade varit i ett missbruk typ. Ja. Alltså det hade ju dragit ner mig så. Mm. Men nu var jag ju inte det och är inte det heller. Nej. Och det var inte kokain. Alltså då hade jag ju aldrig låtit någon filma. Jag höll på med sociala medier då också. Då hade jag aldrig riskerat att såhär, okej, om jag vet att det här är olagligt jag kan bli straffad för det. Då låter jag inte någon filma. Nej. Alltså, jag är inte dum i huvudet liksom. Nej, alltså du också som har liksom mycket följare och så. Det är som be om det. Ja, det är inte så att du bara när 16 bara hallå, men ska vi dra lite fram med kameran och ska vi filma. Exakt. Så man kan ha det som bevis i framtiden när vi bråkar. Nej, det låter så här jättekonstigt. Tyvärr så är det ju så idag att alla vill försöka hitta fel om alla typ. Ja. Ja. Man finns red flags, x, alltså så. Man tycker ju om att hitta fel. Man vill ju gärna hitta så många fel som möjligt. Gud ja. Hela den grejen som hände där var ju jävligt synd bara. Ja, det var det. Att man spred det utan liksom ren bakgrundsfakta. Mm. De fick det att se jävligt dåligt ut. Eller kolla med mig och se vad jag säger. Ja. Alltså hade jag ju på riktigt tagit det, då hade jag ju sagt ja, jag var ung och dum och jag tog det. Men det som stör mig nu är att det var inte ens det. Nej, men precis. Och då ska alla tro att jag har tagit det. Typ. Det är bara så här. Det värsta är väl att om du lägger upp det att liksom ingen tror på det heller. Exakt. Det är det som är så hemskt, tycker jag. Hela grejen tycker jag bara är så hemskt. Och det var ju folk som faktiskt hörde av sig till Bella, till mig, till vår familj och sa att Bella är något missbruk. Ja, bara, det är helt, alltså helt efterblivet. Och då tänkte jag, nu har hon gått för långt. Ja, alltså. Det var, nej. Fy skäms, sprid liksom grejer utan fakta. Mm. Och sen tror inte på allt ni ser, det kan ju vara vad som helst. Nej, jag tycker det var hemskt. Jävla dåligt när jag kommer, för jag bara, ingen kommer tro på vad jag säger. Mm. Det var därför jag inte gick ut med någonting, för jag bara, alltså vad jag säger kommer någon bara, det visste jag. Det visste. Så länge jag vet bäst själv så tänkte jag. Och så här, fuck you, tro vad ni vill. Jag tyckte så synd om Bella. Nu är jag fortfarande hela den grejen så jag var hemsk. Mm. Alltså om någon hade spridit så här falska grejer om mig, då hade jag också varit superlack. Ja. Eller just det, gör det. Hämt en gång! Att du har tagit kokain. Nej, att någon spridit så här falska grejer. Jag känner av vodka nu. Gör du? Mm. Jag shottar aldrig vodka. Nej, och det ska du inte göra. För Amanda är aslätt påverkad. Ja, får en och sen får hon ingen mer. Okej, tror kanske att jag överdriver så här, men det är tyvärr så. Så fucking hell. Hon har inte fått det finska liksom vikingblod. Man bara, vad är mitt vikingblod? Ingen vet liksom. Jag är liksom 64% finsk och kan liksom inte shotta lite vodka. Fruktansvärt. Nej. Hur många procent finsk är du? Ja, typ 5 kanske. 5%? Ja, vad bra Bella. Mm, det blev jag av det. Du är såhär gotlänning istället. Ja, det är ju verkligen ett annat land. Mm, har du velat flytta till Gotland? Nej, fy fan. Tycker ni det är jobbigt när vi kommer fram och ber om bild? Absolut inte. Det är det sista jag tycker. Det är mer jobbigt om någon står och smygfotar liksom. Ja. Om ni går fram och liksom har en konversation eller vad ni nu vill ta bild. Vad det nu kan vara. Alltså det är det bästa som finns. Och se ett ansikte på dem som tycker om det man gör. Ja, när de är trevliga liksom. 100%. Supersöta. Det har ju hänt att det har varit tvärtom. Att det är folk som bara går fram för att giddra. Men ni som faktiskt går fram med en bra, snäll omtanke. Er, alltså uppskattar man jättemycket. Och det är jättekul. Helt sjukt, för vi sitter ju bara och filmar. Så att det är folk som tittar på det. Ja, men man fattar inte det. Nej, vi har nästan hållit på med det typ 10 år snart. Ja. Och det känns fortfarande lika overkligt om någon känner igen oss eller så. Det är helt sjukt. Jag hade kunnat höra oss två ändå. Inte det galet? Jo. Det är jättekonstigt. Till exempel förra året så hade vi du och jag ett skitår. Mm. Kanske man inte var lika taggad liksom. Men jag tror aldrig jag har sagt nej till en bild. Om jag har gjort det så är det för antingen att jag håller på att missa typ mitt tåg eller flygplan eller någonting. Men jag tror aldrig att jag har sagt nej till en bild. Jag tror inte. I så fall har jag inte hört. Du har ju ändå problem med din hörsel, eller hur? Det har hänt, kan jag säga. Att de skriker på dig när du hör inte dem. Ja, och alla bara massa tror att jag ignorerar. Mm. Men jag har alltså dålig hörsel på mitt vänstra öra. Mm. Så då får man så här röra mig. Bara, hallå? Men folk kanske har svårt att tro att du har det för att du är så ung och allt. Ja, men jag föddes så. Berätta om som ni har smygit ut ur huset och gått på en fest. Jag tror aldrig jag har smygit ut.
ut. När du bara gick rakt ut? Ja. Jag bara gick. Men jag har smugit ut en gång. Men det var inte för en fest. Det var när jag ville så jättegärna testa att röka. Kände jag. När jag var 13 år. Jag hade på något sätt snott någon cigg från någon av våra släktingar när vi var på besök. De hade liksom brutits av så jag var tvungen att tejpa ihop dem där i mitten. Men fan då? Jag vet, förlåt gud. Då hade jag hittat en tändare där hemma. Ja. Skulle jag gå ut och röka den här då med min tjejkompis. Hon var 12 och hon hade inte ens filtret. Hur fick du idén, Bella? Hur fick du den här idén? Ja, inte vet jag. Jag tyckte att det var jättekult, tänkte jag. Så vi gick ut där och satt oss några, kanske 200 meter bort från där jag bodde. Mm. Och så rökte vi dem. Och skit kan jag säga. Jo! Munblossade, kände oss så coola. Så, det var cool, jag kände det. Oj, jag kan tänka mig. Lilla Bella känns skitcool. Alltså jag var så jävla cool, tyckte jag. Nej. Jag har bilder på det här när jag sitter med den här tyggen i munnen och bara... Nej, du skämtar! Och jag ser som en bebis, jag var ju den. Ja, Bella! Fan vad busig. Och så har jag Adidas jacka på mig där. Uppsatt bulle. Vad gullig ändå. Gullig, jag ser ut som fan vad någon wannabe. Alltså usch. Så. Nej. Har ni någonsin gjort något med en kändis? I så fall, vem och vad? Nej. Va? Ingen alls? Nej. Nej. Du trodde att jag bara skulle... Jag vet inte. Alltså, och du? Nej men alltså gjort. Så här diskuterade vi, alltså i hennes mukbang så diskuterade vi. Jag kanske är liksom utåt så, men jag gör inte grejer. Nej. Alltså jag pussar knappt någon på kinden. Nej, exakt. Men om jag hade varit tvärtom, om jag hade varit en person där jag gjort mer än pussar på kinden, då hade jag haft ganska många där på listan. Ja. Speciellt typ så här runt en viss period. Då det var väldigt många kändisar man kom liksom nära liksom. Ja, kan du säga ett exempel? Ja. Jag har inte gjort någonting med någon kändis. Nej, men jag känner ändå att jag har varit på ställen där kunnat jag om jag fast vill. Fast vadå, Olle är ju det. Så du har ju visst gjort något. Han har lekat med en kändis. Ja, men jag ser ju inte honom som en kändis. Nej, men han är ju faktiskt det. Ja, alla skriker faktiskt Olle när vi går med honom. Ja. Olle, Olle! Det var på Liseberg och bara Olle! Alltså det var det roligaste. Alla springer efter Olle, typ alla killar. Ja, för fan vad kul det var. Nu kommer jag bipa mig, jag snackar med honom. Tack. Sista frågan är, vem var ert bästa ligg? Rasmus. Jag var såhär besviken på svar, för jag ville se det typ, att jag skulle ta den här. Nej! Det var ju typ den enklaste frågan idag. Ja, vem var ditt sämsta ligg då? Jag ändrar frågan. Och hade det varit den, då hade jag inte svarat, tror jag. Det var alla förutom han. Ja. Jo, men alla är så dåliga. Ja. Alltså, alla är så extremt dåliga. Alltså, när Rasmus kom så tänkte jag, men... Gud, är det så här det ska vara? Ja. Det är ju bra, fullträff ju. Exakt, ja. Du då, det måste vara Olle. Ja, tänk om du bara... Nej då, men Olle han är en fin kille. Vänta. Jag vill faktiskt att jag ska ta en till shot innan. Det är fan clean girl och shotta. Det kan bara aldrig gå. Ja, tycker jag. Hur sjöng Titanic? Med botten upp. Det är dock godare än vodka shotten. Ja du, det kan jag fan tänka mig. Hoppas ni tyckte om den här videon. Like om ni tyckte om den. Kommentera om ni vill se något mer. Och hejdå för fan. Ja, nu ska Amanda ut och partaja. Partaja med Olululululul. Puss. Puss och kram, skumbanan. Hejdå. Men alltså, vad är det för fel på dig?